Tusen tack för att vi fick komma hit. Roligt. Anna Zerne heter jag, vårdutvecklare. Jag jobbar som vårdutvecklare i ett halvt år ungefär. Sjukgymnast i botten. Jobbar på Capio S.t Görans länge, sedan 1999. Jag heter Björkman och är enhetschef på någonting som heter servicegruppen, där jag ansvarar för alla vaktmästerier på sjukhuset och städningen. Jag har jobbat sedan 1985. För er som inte känner till Capio S.t Görans så är det ett akutsjukhus för vuxna patienter. Väldigt centralt beläget i Stockholm. Vi tar emot 2012 tog vi emot runt 77 000 patienter på vår akutmottagning. Det är annars ett ganska lagom stort sjukhus som vi pratade om här i vikan tidigare också. Vi har en kultur som är trevlig. Vi kan heja på varandra i sjukhuset. Man känner igen folk. Vi har en bred verksamhet med 30-tal medicinska specialiteter. Ja, precis. Samtidigt är vi ju en tillräckligt liten organisation för att kunna vara med och påverka. På en punkt så skiljer vi oss från andra sjukhus. Vi är landets första sjukhus som bedrivs i privat sjukvård sedan 1994. Och nu så sträcker sig vårt vårdavtal här från 2013 till 2021. Det var en upphandling som ni kanske har läst om i tidningen med stora kvalitetskrav. Under 90-talet så blev det ju populärt att outsourca olika servicetjänster som till exempel städning och istället köpa in detta. I samband med bolagiseringen där 1994 så beslöt man sig för att behålla städningen i egen regi. Mycket för att behålla kontrollen över städningen just. Vilket har visat sig, vi kommer komma tillbaka till det. Det var ett landstingsbeslut tror jag till och med att man inte skulle ha städningen i egen regi på något sätt. Arbetet på Sankt Görans Sjukhus kännetecknas sedan många år tillbaka. Vi jobbar efter LINs principer. Vi använder det som det är en kultur, ett förhållningssätt och inte en metod direkt. Vi utgår från patienten, vi tittar och följer på patienten från akutmottagningen genom sjukhusets avdelningar, olika kliniker, undersökningar och så. Vi har kartlagt alla våra flöden, alltså de olika vägarna genom sjukhuset beroende på vilken diagnos eller åkomma som patienten har. Och har skapat ett lärande system genom detta. Våra medarbetare har dessutom 2 arbeten. Att utföra sitt arbete efter sin profession, men också att varje dag reflektera över vad man har gjort idag. Hur har det gått? Har det gått bra? Har det gått mindre bra? Vad kan vi göra bättre? Det har medfört att många av de här frågorna fungerar snabbare och patientens väntetid bland annat har minskat. Stora fördelar för patienterna men också stora fördelar för medarbetarna. Vi vet vad saker och ting hör hemma nu. Vi har speciella ställen där vi ställer saker och ting. Rummen är standardiserade, ser likadana ut. Vi vet vad vi ska finna när vi kommer in i ett rum. Det är medarbetarna som identifierar och genomför förbättringarna. Varje medarbetare är expert på sitt område. Och med stöd av sina chefer och med stöd av våra stödfunktioner som jag till exempel chefläkargruppen där jag arbetar i, håller samman arbetet på mer sjukhusövergripande nivå. Att ha ett välfungerande systematiskt förbättringsarbete är en förutsättning för att kunna hålla en hög patientsäkerhet. Och det Jimmy nu ska prata om handlar ju om resultatet samarbete mellan specialistgruppen Hygien som vi har på sjukhuset och tillsammans med servicegruppen.
Jo, som Anna sa så jobbar vi mycket med standardiseringen på sjukhuset och på vårt område städning så har vi också självklart jobbat med standardisering. Och tillsammans med vårdhygien och hygienkommittén, där du också är ordförande, så har vi ju tagit fram vilka städrutiner som ska gälla för sjukhuset och de har vi standardiserat och det betyder ungefär som Kristina har det ska vara så lika som möjligt. Så har det inte alltid varit. Man kunde gå för några år sedan på Sankt Görans Sjukhus från en avdelning till en likvärdig avdelning så hade man ett helt olika städupplägg. Det tyckte vi var konstigt. Det försvårade ju lite för städpersonalen som skulle utföra städningen också. Så är det inte nu, utan nu städas en vårdavdelning exakt lika som den motsvarande vårdavdelningen som kanske ligger på andra sidan korridoren. Alla mottagningar städas på exakt samma sätt och med samma metod, samma frekvens. Tidigare så fanns det någonting med köp och sälj i Stockholms landsting och det tyckte jag gjorde det väldigt otydligt och luddigt. Så skulle jag säga att hos oss så är det hygienen som styr och inte pengarna. En stor fördel. Mycket lättare att följa upp. En annan viktig grej som jag tycker det är ju gränsdragning mellan de här ansvarsområdena för utförande av städ mellan städpersonal, vad är städpersonalen och vad är vårdpersonalen. Det har inte alltid sett likadant ut heller och det gör det också lite svårt och lite rätt enkelt att missa någon liten frekvens eller en liten del. Vi har standardiserat den också så det ser likadant. Jag brukar ta toalettborsten som ett exempel. Det är en väldigt liten detalj men den blir väldigt obehaglig om man inte vet vem som har ansvarig för att byta den eller rengöra den. Här har jag intervjuat vår personal, jag har gått uppifrån och ner i vår huvudbyggnad och förstått innan vår standardisering att man hade inte samma syn på den. Och det förstod vi ju direkt att det här måste göra någonting åt. Det här är ju större än vad vi tog. Sen när det gäller utrustning av lokaler har vi också standardiserat det. Om man tittar på kring ett handfat i en vårdsal så är det väldigt mycket material. Det är tvål och det är handdesinfektion och det är vårdpersonalens saker, förkläden, handskar som ska samsas kring den här relativt lilla platsen. Ofta var de här platserna överbelamrade. Det fanns inga dispensrar för att hänga upp tvål och sånt på väggarna utan det stod på handfat vilket gjorde det svårstädat och dålig förutsättning. Så har vi beslutat att vi betalade helt enkelt 250 000 tror jag kostade och köpte. Capio själva gjorde då en insats för vi tyckte det här var så viktigt så vi såg till att sätta upp dispenserna. Vi köpte in rostfria hyllor där det var spräckta hyllor och trasiga hyllor. Det var 3 hyllor som vi såg här Björn Bragé. Vi hittade på ett sjukhus här för länge sedan. Vi såg till, vi skapade bra förutsättningar för städning. Våra rutiner och den här standardiseringen gjorde vi 2008. Och sedan dess har vi inte ändrat en frekvens på sjukhuset. Det har gjort det mätbart tycker vi. Så när vi mäter vår kvalitet då använder vi det här programmet. Det är ett eget framtaget kvalitetssystem. Som fungerar så här. Vi har längst ner har en bedömningsskala som går mellan 1 till 5. Vi har en kundrepresentant som är chefsjuksköterskan, eller utsedd av chefsjuksköterskan som heter Lena Bergman i det här exemplet. Vi har C. Bergsten som är städledare, det är sådana saker man registrerar. Och så har vi Marie Svensson som är städerskan i det här exemplet. Sen går vi från rum till rum och vi bedömer golv, inredning är hur mycket de här dammmomenten, tagytor, sanitet, där i porslinet och så. Som vi jobbar med. Och så bedömer vi det mellan 1 och 5. Och så registrerar vi det direkt i den här mallen. Vi har bärbara datorer med oss med touchscreen. När vi får ett icke godkänt resultat, 3 är ett godkänt resultat, 4, 5 är ännu bättre. Men hamnar vi under 3 så har vi standardiserat kommentarer som vi sen kan följa. Och då kan vi både på avdelningsperspektiv se vad våra svagheter är och även också individnivån sen när man sitter i utvecklingssamtal med Marie Svensson. Eftersom vi har personalen i egen regi så vill vi utveckla den också. De här kontrollerna görs på en stor vårdavdelning ungefär 1 gång i månaden. Vi har en dedikerad arbetsledare som
Vi har tagit bort all administration för han är bara ute och gör sådana här kontroller. När vi ändå är där på plats och har gjort den här städkontrollen, så glömde jag så. Det här poängen här, betyget här är inte godkänt i det här exemplet. Men det är också ett kvalitetstal, eller hur? I upphandlingen som vi när vi vann upphandlingen så har vi ett tydligt mål vad gäller städkvalitet. Och för första kvartalet här nu så har vi relaterat till 3,7. Och vi har sagt att vi ska vara över 3 under 2013 och över 3,5 till 2015. Så det är verkligen sagt det här är jättekul för oss som jobbar med städning att vi får vara med i det här stora avtalet och kunna påverka och vara delaktiga. Att vi också har ett kvalitetsmått och att vår ledning tycker att städning är viktigt. Det är inspirerande för oss. När våra städledare ändå är där uppe på den här vårdavdelningen så går vi igenom det här också. Eftersom vi har gjort en tydlig gränsdragningslista, den som är ansvarig för vad, så registrerar man i det här arket vad som är gjort av vårdpersonalens sysslor. Ser man någonting som inte är gjort där, då registrerar vi det där också. Det är lite unikt för att städavdelningen kvalitetssäkrar vårdpersonalens arbete. Och sista delen i vår kvalitetskontroll är en fastighetsdel. Där vi i samma program registrerar om någonting är trasigt i vårdsalen till exempel. Det kan ju vara en spegel, det kan vara gardin eller persiennerna hänger snett. Och det här är ju viktigt att vi så snabbt som möjligt reparerar för att få till en patientens helhetssyn, att den blir positiv av en sjukhus. När kvalitetskontrollen efter det här är klart så när arbetsledaren går hem med den här revisionen, om man kallar det så dockar han sin bärbara dator och då skickas det automatiskt ut automatmail i det här programmet till ansvarig chef som får en kopia av genomgången, en på vårdpersonalens ansvarsområden och en på den här också. Men den här går också direkt som en felanmälan till en knuten hantverkare till oss då, som vi har. Så att vårdpersonalen behöver inte felanmäla utan det går direkt. Vi har sett att ibland blir man lite hemmablind när man går i samma lokaler och jobbar. Så om vi kommer upp månad och sett en trasig så går det nästa månad så är den fortfarande trasig. Därför har vi gjort det här. Det är okej för vår ledning, tycker vi är bra. Det är viktigt att det är helt och rent och snyggt runt patienten. Som komplement i vårt kvalitetsarbete så använder vi också UV-ljus. Inte så mycket i kontrollsyfte, men däremot introduktion med nyanställd personal. För just det som Kristina sa, påvisa att det finns saker som man inte ser för mer erfarenhet. Och det kan bli en riktig upplevelse för folk. Kommer du tillbaka till det med din medarbetare? Som var ja, det kan jag ta på. För det var ju ATP-mätningen där, här. Nästa komplement till vårt kvalitetsarbete. Vi har ju det här, vårt kvalitetssystem är ju det här datorprogram. Det här är ju ett komplement bara. Vi, som Anna sa, vi hade ju en medarbetare som vi ansåg var, hon är jätteduktig städerska helt enkelt och jätteomtyckt av sin vårdavdelning. Och vi tänkte när vi kom upp och skulle göra våra kontrollmätningar, jag tänkte att då kommer vi få några toppvärden. Och det visade sig att hon hade de högsta värdena av alla, så vi blev jätteförvånade. Och det här var under vår upplärningsperiod när vi lärde oss det här med ATP-mätare, när vi försökte hitta våra gränsvärden i vårdmiljö. Så vi blev jätteförvånade och tänkte att det här var inte så bra som vi trodde. Liksom. Men så intervjuade vi den här städpersonen och då visade det just att hon hade hoppat över det här med rengöringsmedel och gick direkt på ytdesinfektion med tensid. Och jag vet inte vad det berodde på, men jag tror att det är en kombination av övertro på ytdesinfektionen och en minskad mekanisk rengöring som gjorde att hennes
resultat smällde i taket. Så hon fick ju städa om då med vanligt allrengöringsmedel och vatten. För det är precis så vi har gjort alla våra kvalitetsmätningar med ATP. Och då kommer vi ner betydligt och godkända för oss nivåer. Det var jätteintressant. Jag kommer inte gå igenom så mycket hur det här går till, men för det kommer ju säkert någon annan göra efter mig. Så här har vi gjort i alla fall. Här är en bild från när vi har provmätt på Capio S.t Görans Sjukhus. Vi har gjort ungefär 2000 provmätningar nu för att hitta nivåer i vårdmiljö när det gäller ATP-värden. Tidigare så finns det ju skalor framtagna för livsmedelshygien, men inom vården så har vi ju inte några färdiga. Så vi satte igång och mätte själva. Och på det här sättet gick vi tillväga. Vi valde ut några ytor på en patienttoalett här. Och vi har en spolknapp som har en mätyta, vi har tagytan kring dörren. Och vi har blandan på handfatet. Och så det var i samma toalett, samma avdelning självklart. Och så hade vi 3 olika mätdatum med 3 olika tider. Och klockan 8 på morgonen så är det innan vi går in och gör städningen. Då har alltså toaletten stått över natten. Klockan 10 är direkt efter utförd städning. Och klockan 13 är strax innan nästa gång vi ska gå in och städa. Vi städar toaletterna som är 2 gånger om dagen. Och det vi såg direkt var att alla våra mätningar som vi gjorde direkt efter städning var rätt snabbt så fick vi ett grepp på att under 100 bör man ligga efter utförd städning. Men vi ser också att på många ytor, eller flera ytor, så har vi betydligt lägre tal. Så det vi nu håller på att jobba med och har gjort mätningar för det är att få ytspecifika gränsnivåer för godkänt och icke godkänt. Så det är det vi har gjort, de här 2000 mätningar. Så nu har vi en massa data nu som vi håller på att analysera och ska sätta på plats. För till exempel hur ska det vara på en blandare handfat till exempel. Vad är godkänt på Capio S.t Görans Sjukhus? Ja, som jag sa, eftersom det inte finns något riktigt framtaget för vårdmiljöer så har vi gjort en egen metodbeskrivning. Precis som man gör när det gäller fysiologiska undersökningar eller röntgenundersökningar så har vi skrivit hur man ska gå tillväga och vad man ska tänka på. Och här kommer vi då skriva in de här värdena för våra ytor. Och de mättal vi kommer få fram är på traditionella städpersonals ytor som man ansvarar för. Men vi har också lånat vårdavdelningar och städat på vårdpersonalens ytor. Vi lånade avdelning 34 och 35 hos oss och så sa vi att nu mellan när patienterna ska skrivas hem så gör vi städningen på de här ytorna så man kommer åt hävet där uppe där som traditionellt ligger på vårdpersonalens ansvar. Så det har vi också nu mätt av så att vi har värden på det. Den här metodbeskrivningen då ska vi sen skicka runt på remiss. Vi tycker att det är bra om vi granskar den lite grann. Vi har ju medicinsk kompetens så det räcker på Capio S.t Görans Sjukhus. Så vi tänkte skicka runt den lite grann och få lite synpunkter på den. Och sen få tillbaka den innan vi slår fast den ordentligt. Och det är den här remissrundan. När det gäller de här vårdrelaterade infektionerna så vet vi ju inte hur mycket vad som påverkar dem. Men Anna du ska visa hur det ligger till. Ja, precis. Vad har vi för resultat? Vi kommer här att titta på utfallet av vårdrelaterade infektioner. Från 2008 till 2012 det är en jämförelse mellan riket, SLL och Capio S.t Görans. Detta är vårdrelaterade infektioner som patienterna har kommit in med och eller förvärvat på sjukhuset. Ni ser att riket och SLL ligger någonstans runt 9% och vi ligger ett hack längre ner. Om man när det brister i patientsäkerheten så blir det ju vårdskador och där är vårdrelaterade infektioner en stor del.
man har gjort beräkningar och sett att man skulle minska de vårdrelaterade infektionerna med 50%, så skulle man kunna frigöra 180 vårdplatser i Stockholms läns. En vårdrelaterad infektion är ju ett infektionstillstånd som patienten har tagit sig på sjukhuset med användning av sjukhuset. Ja, vad har då detta med städning att göra? Har den här sjunkande trenden från 2008, när vi började på en procentsats från 6,3% ner till, de här internt förvärvade vårdrelaterade infektionerna har vi också mätt. Därför det är ju det som vi själva kan påverka. Den här totalsumman, det är ju även de vårdrelaterade infektioner som patienterna kommer in med. Från 2008 hade vi interna vårdrelaterade infektioner med en procentsats runt 6%. Och 2012 så här var vi nere i 4,5%, och första mätningen i år så har vi sjunkit ytterligare lite till 3,5%. Och då den här sjunkande trenden någonting med städningen att göra. Det hände lite saker här ju med start 2008 som du sa redan tidigare. Det var då vi stod fast de här gemensamma städrutinerna, och samtidigt också införde vi den här 7-dagarsstädning på alla patienterna i ytor. Det var faktiskt vår chefsläkare som sa nu ska vi ha 7-dagarsstädning, och självklart blir inte patienterna friskare än några dagar samdagar, så vi städar då. 2010. Och det var då vi införde det här nytt program för egenkontroll. Vi har ju alltid gjort kvalitetskontroller, men vi fick en bättre struktur när vi samlade in det i vårt dataprogram och kunde få ut statistik på ett helt annorlunda sätt. Gränsdragningslistan är jätteviktig tycker jag själv, så att det blir tydligt för städpersonal och vårdpersonal. Och 2011 då så jobbade vi med ATP-mätningar. Men det vi också gjorde var att vi skapade ett internutbildningsprogram för städpersonal där vi mer på rumsnivå inte bara talar om hur många gånger i veckan man ska vara, utan exakt vad man ska göra på en toalett. Varifrån, hur startar och slutar. Och i alla de rum som vi är i så har vi gjort likadant. Och alla de rutinerna har vi gjort också som styrande dokument. Det är alltså chefsläkaren som är ansvarig för de här. Och det blir lite mer tryck på ett sjukhus istället. Så slipper vi från vården eller från städet kommunicera direkt med vår personal när man då ofta vill ändra i de här. För de förstår ju att det är bra för alla andra, men på min avdelning så är det lite speciellt. Så vi vill ha så här. Men det har vi alltså lyckats bromsa sedan 2008. Inte någonting är ändrat, och det är det som är viktigt. Så. Vad säger vetenskapen? Ja, vi har inga bevis för att en direkt koppling till våra sjunkande vårdrelaterade infektioner, men att städningen har en betydande roll, det är vi övertygade om. Och som Marion sa tidigare, det är många delar för att minska de vårdrelaterade infektionerna. Där städningen tror vi har en enorm betydelse. Det finns en del skrivet, bland annat den här artikeln som Marion också nämnde, Hospital Cleaning 21st Century. Det är ett ständigt pågående arbete och det finns mycket kvar att göra, och bacillerna är som sagt inte prisnära. Vi tror ju på vår gemensamma grundsyn och hålla patienten i centrum och fortsätta reflektera över vårt arbete, alla medarbetare, både vårdpersonal och servicepersonal. Och bibehålla den här förbättringsviljan som finns hos oss. Hoppas vi kunna fortsätta utveckla vården och där städningen och städpersonalen som kan bli